Sun. Hallå, German Scientist här med avsnitt 10 av grottan. Och jag ska ju fortsätta med att söka efter diamanter. Och där är rätt mycket lava. I och för sig, jag borde gå. Det är vatten där. Ska se hur det står till. Okej, jag tror jag gräver här. Så jag kommer närmare vattnet. Oh, här var det. Oh, trevligt. Trevligt. Kan man komma ner här? Ja, fast inte dit jag ville. All right. Om man gräver ett hål här. Och här. Och här. Och här. Och här. Och här har vi det. Ja, men trevligt. Det var ju fint. Det var ju fint. Och just det. Obsidian. Det behövs ju. För jag behöver ju, vad var det, 2 stycken till kanske, eller något i den stilen. Om vi lägger den. Jag vill inte, jag är inte 100 på exakt hur det var. Med vatten och sånt där, så att sådär gör vi. Och sådär. Nu ska vi se. Det var ju bra. Det var ju bra, då är det lite säkrare här en stund. Och så har vi en trappa som funkar fint. Och så vill jag ha block att ha. Som jag kan ha där. Yxan behöver inte här nere. Spaden kanske. Och vi kommer att hitta några gravel. Sådär. Så. Där. Ser bra ut för tillfället. Då kan vi ta. Oj, här var det. Diamanter! Yes! Har vi tur eller har vi? Precis det jag gick ner i princip. Sweet. Och det är minst 3 också. Det är ju asbra. Fast däremot så behöver vi ännu lite mer än 3. För att eftersom att jag hade tänkt göra både ett enchantment table och attans. Det var inte mer än så här. Ah, ja, man ska inte klaga. Taskigt är det. Kolla lite runt extra så att det inte är något mer. Ah, ja. Så där. Nice. Ah, ja, men nu har vi i alla fall så vi kan göra ett. Just det, det var ett. Ja, vi behöver mer diamanter. För jag vill göra ett svärd, gärna lite diamant armor och som sagt ett enchantment table. Här var det nice. En ravin. Ja, ah, El Ravinos. Dubblos. Eller nej, det var inte dubblos. Det var bara en liten minigrotta som kopplades samman. All right. Ja, skulle jag... Oj. Ja, hejsan. Greger. Alla heter Greger. Var det inte det jag kallade kossan också? Ja. Ja, men jag trodde det var... Trodde det var diamanter, men det var det icke. All right. Här kanske det kan gå. Jag måste komma ihåg att ta obsidian också. Och att starta freaking klockan. Så, wow! Ja, bra att ingen kom och dödade mig. Så, trevligt. Det gillar vi. Ja, men hej zombie. Här var det fint. Okej. Kom se. Det är ingen diamant, nej. Jag vet inte varför jag har någon fackla där egentligen. Men... Så ja, okej, vänta. Plupp. Just det. Nu försvinner jag snäll. Tackar. Ja. Ja, just det. Då behövde jag ju den här ändå. Den gick runt där. Ingen. Nej, men ser du på Funkeligen? Vad är det här? Har jag tun idag eller? Är det mer diamanten? Ja, men det, jag tror jag är det. Ja, det är det. Oj, det där är farligt. Ja, men ser man på. Och det är en till då. Ingen lava. Ingen lava, utan det är diamanten som är lätt för mig att få. Ja, det är ju underbart. Vad mer kan man begära? Ja, det vet inte jag. Ja, vi tar väl lite fack. Vi tar lite obsidian, som sagt. Nej, då är jag precis här. Hur många var det behövde? 2 till, tror jag.
se. Jag hade tre. Eller vänta, jag hade tre. Jag hade tre och jag behövde fyra. Ah, ja, jag tar en eller två till. Bara för säkerhets skull. Försöker komma på om det var något mer man behövde obsidian till. Men jag tror inte det. Jag är ganska säker. Vänta. Jag tar en till. Bara ut ifall jag skulle lägga någon fel. Eller någonting. Jag har ingen aning, men... Bättre att vara på den säkra sidan. Så ja, ah, ja. Lite mer diamant vore trevligt. Nu har vi 7, så vi skulle kunna göra en... Vi hade 2 uppe redan. Så det var väl... Eller hade vi 2, då hade vi kunnat gjort det. Så vi kanske bara hade 1 uppe. Ja, ja, ja. Vi ska hitta mer, så det är ingen fara. Fast ändå bra mycket bättre än... Än ingenting. Vi ska se... Tjena, brorsan! Nähä. Ah, ja. Det var brorsan som kom hem, helt enkelt. Ah, ja, vi ska se. Ja, hej. Jag spelar... Så kan det gå. Jäkla creeper, alltså. All right. Nu ska jag gå tillbaka till den där ravinen som jag såg tidigare. Ja, men skrik inte, är du snäll! Ska vi se. Den var här då. Tar jag för mig? Ja, stämmer bra det. Du gör mig rädd! Wow. Gick jag inte hit tidigare? Nej, jag tror inte det, va? Jag trodde det, men tydligen inte. Nu måste jag göra fler fackles här snart. Och här var det bara skräp. Lite konstigt överhängsgrejs. Alright, då vet vi det. Ner här. Det ser bara ut att leda dit där vi var tidigare. Ja, precis. Då vet vi det. Då så är det dags för Ravinos. Ja, ah, Ravinos amigos. Fantigo. Okej, vänta. Jag behöver nästan ett nytt svärd. Jag gör en fast... Ja, nu har jag redan gjort det, men... Jag tänkte... Jag gör nog ett... Nej, skillat. Jag gör nu ett diamantsvärd nu med den enda pinnen. Eller en, den pinnen. Så då har jag den. Blopp. Och sen så gör jag... Jag får ta lite kol så får jag lite mer facklor. Men jag hade... Hade varit trevligt att hitta mineshaft. Så jag hade kunnat göra... Wow, chillaxa! De är ju överallt! De är galna. Jag har någon zombie också av något slag. Så. Vi ser. Har vi någon liten... Ingen fler? Nej, ingen diamant där. Diamanter. Vad döljer du för mig? Eller vart gömmer du dig? I dina mörka grottor. En svag nyans av blått någonstans, men ändå en lapis. Varför trollar du mig jämt? Nej, jag såg ingen lapis, jag bara hittade på en låt här. Ah, ja, ta de här första lagret här. Åh, oh, nej, du är grek! Jag har inget emot greker, men det var det första som kom. Det var det första jag kom på. Oj. Ja. Så var det med det. Shit, vad rädd jag blev. Alright, nu har jag lite där i alla fall. Vad mörkt det blev. Jag har nog en till. Har jag något? Jo, jag har lite pilar. Geronimo! Geronimo! Alright. Här var det inte så spännande. Eller har jag varit där? Ja, det har jag. Där lyser det. Så.
Du, härda. Härda, härda, svärre. Ah, ja, men jag fick ju lite diamanter i alla fall, om man inte hittar några fler. Vad jag menar? Det verkar inte ha någon mer tur just nu. Men ändå, en lapis. Varför trollar du mig jämt? Copyright. Där var ju lapisen, men inte en enda diamant. Wow, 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 wow. Jag hörde dig, men ändå ett troll i... Oh, jag hör fladdermusen. Det vill säga riktigt, riktigt norrländsk. Och göra extra mycket L. Eller uttala dem så här. Och jag såg en fladdermus. Jag vet inte ens om det är så här de pratar. Ja, jag såg en fladdermus. Han hette Fladdr. Ja, Fladdr. Ja, men just här har vi ju en till. Ja, oh, men där har vi en. Nu är det något annat där. Ja, ja, ja. Sprint, hopp, gröt. Och brandkår. Fantastiskt. Har vi någon liten... Oh, jag hörde det där, jävlar. Hör ni hur jag riktar till? Tjata, lalalala. All right, inte bra. Jajamän. Såja, tackar vi för. Såja, tackar vi för. Wow, wow, vad rädd jag blev. Oj, oj, oj. Ingen diamant här, nej. Har vi någon slags... har vi någon slags spaner här i närheten, eller? Tyckte bara jag hörde mycket zombies, men det var bara på andra sidan. På andra sidan väggen, så att säga. På andra sidan... Runt hörnet, så att säga. Så är det ju så att... Här ledde inte speciellt... Ingen speciellt vettig ställe. Var det ingen annanstans det här ledde? Jo, här. Fast där har vi varit. Ja, just det. Det var här. Vi gick runt och upp och ner och kom och dit. Just det. Jaha. Oj, oj, oj. Aj, aj. Den här vattenfallet... hade den någon av... avsvängning, så att säga, eller? Eller var det det enda man kunde göra? Den hade ju... Alltså, jag tycker jag hör skelett här. Och så vill jag göra så där. Så, ja. Whoop, whoop. Whoop. Ja, just det, här var creepern och grejer. Ah, ja, jag tror jag nöjde mig med den grottan. Det var ju... Jag tror jag utforskade alla vägar jag kunde. Då ska vi se om det inte finns någon annan som går lite djupare. Fast det här är väl bara... Åh, oh, nej, du, den är boggen! Vad fin, vet du! Jag tar gärna den! Jag vet inte vad som hände med rösten där, men så blir jag gammal. Jag är väldigt gammal. Ja. All right. Här lyser det ljust. Eller lyser det ljust. Det här är ljust. För att solen lyser. Men så kan det gå. Men så kan det gå. Jag minns när jag var 3 år gammal. Då var solen ljusare än vad det brukar vara nu för tiden. Ja, det var bättre förr. Ja, jag vet. Det är massa zombies. Har ni sett det? Nu börjar jag känna igen mig. Var det inte där? Här jag hoppade ner. Eller nej. Eller något. Eller nej. Ingenting. Här hittar vi inga diamanter i alla fall. Jo, men det här känner jag igen. Det var precis så det var. Men ändå. Just det. Jag kanske... Om jag, nu när jag ändå inte hittar någon... Nu när jag ändå inte hittar någon... Någon mer diamant. Där så kan jag ju ta och hacka lite mera järn. Oj, ursäkta. För att min armor är ju nästan död. Ja, tack för det, Mark. Leven god. Ska vi se.
Jag tänkte, jag vet inte hur mycket sån här jag har, kolis jag har uppe i mitt hus, eller min stuga eller whatever. Så att då tar jag det här och sen, wow, jag blev lite rädd. Upp. Ah, jag går till det här där det lyste ljus, eller var ljus. Wow! Okej, nu börjar jag känna igen mig. Var det inte här första avsnittet? Nej, det var ju långt bort i och för sig. Men det var fast så, det var väldigt lika med, det var mycket mobs, precis som där. Ah, ja, precis samma. Men ändå. Ja, kan vi ta oss upp här på något sätt kanske? Det var ju säkert något vettigare ställe jag gick upp faktiskt först. Men... det där får duga. Ja. Här var det ju fint, fint. Nu däremot måste jag säga det att jag knappt har någon som helst aning om vart jag är. just det, just det. Ah, ja, men trevligt. Hur går det för kostna då? Går det bra för er? Ja, ser ut att gå fint, fint. Kan ju mata några av dem. Kan ju mata några av dem. Om vi gör så här. Ah, ja. Do your thing. Så går jag och kollar på sugarcanen kanske. Och lägger das diamantos in das kistos. Vi kan ta åt det de här också bara för att. De är fina. Ja, se. Mer achievements som jag redan har fått. 50 gånger. Ja, typ. Jaja. Men ändå en kyckling som står i djungeln. Ja. Det är det enda jag kan komma på att sjunga nu, eller? All right. Ingen mer kyckling. Ja, i och för sig, det som är, den som är där i huset kan jag ju hugga. För den lär jag ha växt, så jag kan hugga den och placera den på fler ställen och så växer den henne snabbare och så får man få en jättestor farm och så bla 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 bla. Nice. Den har bara växt 2, vad taskigt. Aj, men den växer dubbelt så snabbt om jag tar alla. Aj, inte riktigt dubbelt, för då tror jag det var en som inte hade fått växt nå. Okej, vänta. Den. Jag gillar att jag ser åt er att vänta, men ni sitter bara där och tittar på videon. Det är lite udda. Men jag är inte smartare än så, okej? Okay? Då ska vi se. Jaha, jag fick inte den. Jag fick inte den. Ja, det var ju taskigt. Ja, vi lägger bort den. Och jag tror inte vi behöver någon string till någon mera. All right. Vi tar bort den. Också blev lite extra. Jag kände jag ville ta bort. Okej. Don't hate me. Please don't hate me, så att säga. Ja, men så där någonting. Så kanske man... Jag vill göra den så effektivt som möjligt. Så då blir det kanske att göra... så där på något sätt. Och så där. Nej, och så... där. Ah, just det, den rinner ju bara ut. Ah, ja, men nu har vi vatten där. Då tänkte jag, då kan man göra så här. Det är som hissmusik. Ding, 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 ding. Ah, men perfekt, precis där också. Sweet! Då tar vi bort den här också. Och, whoop. Det var allt. Ah, ja, men inte riktigt. Då kan man ju liksom... ja, delvis får man ju som en vägg här om det växer upp och man tittar därifrån. Och det är ju nice. Och sen har man en liten grej simoisi. All right, level 37. Jag har ju fortfarande inte dött. Det tycker jag är rätt nice. Och det här ska jag ta bort. Oj, nu är svärdet nästan helt dött. Så är det med det. 6 stycken. Sweet, sweet. Så är 2 stycken för ett enchantment bordas. Och som sagt, jag hade 3, så jag hade allt jag behövde. Eller jag behövde bara en. Men okej, okay, så jag har 4 stycken diamanter över. Jag vill nog gå ner i en annan grotta sen och hitta lite mer diamanter. För jag vill ju som sagt ha diamant armor. Men
Ja, annars har det gått rätt bra idag. Gjort en hel del vettiga saker. Och kan ju slänga den där. Och lite där. Hur går det förresten för vårt vete då? Jag glömde nästan bort det. Det går för jävligt, det händer ingenting. Är det för att jag inte var i närheten kanske? Vi gör så här då. Okej, vi kanske inte behöver slösa bone meal på de som eller de som växte. Så. Så fint. Så fint var det. Trevligt. All right. Boom. Bort med dig. Vine, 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 vine. Följ med på vine! Nej, jag gör inget bra där. Har ni vine? Lämna en kommentar. Det är ju som Twitter fast videos, typ. Det är väl det enklaste man kan säga. Förklara det som. Så. Oh, hoppade jag eller vad hände där? Shit i samma. Skit i samma, jag är nöjd som det är och jag gör så där och så där och så där och så där. Ja, men nu har vi ju ännu mer planterat och så kommer musiken in här och så är det mysigt och så skriker kossan och så blir det alldeles mysigt och natten har kommit. Jag tänkte säga sänker sig eller whatever, i solen sänker sig, men mysigt värre blev med den här musiken och det är gjort och det är gjort och diamanter är hämtade och den är hämtad och allting är bara så lugnt och så fint. Det är nästan sorgligt. Och med det säger jag. Jag blir ledsen. Jag blir torrökt. Och jag är jätteledsen. För att nu måste det här avsnittet vara slut. Och då säger jag tack för att ni har tittat. Ciao! Ja, vad är det med dig? Jag blir seriöst tårögd. Jag kanske borde vara skådespelare. Ja, hur som helst.